6274, figuren visar månadskostnaden i kronor som funktion av samtalstiden x minuter för tre olika telefonabonnemang. Oj, ja just det. Det finns en röd, det finns en gul eller orange och blå. Okej. Avläs hörgrafen för vilka x som följande gäller. Tolka resultatet. Så har vi A där då. Så har vi f av x är större än h av x. Alltså f av x, den orangea, är större än den röda. H av x. Så orangea är större, när är det? När det är x är större än 200 minuter. Okej, så f av x, då pratar vi alla dessa, den här området. Alltså inte inklusive blåa vi pratar om. Men ni förstår vad jag menar. Okej, b. B är det g av x. G av x är blå. B. G av x är lika med f av x. Orange. F av x. De är lika. Då är de lika där. Hur många minuter är det? 120, 140, 160. Så har vi x är 160 minuter. Jag skulle tolka också ju. Men vi gör först allting C först. Vad säger C nu då? G av x. Den blåa igen. Okej, så g av x, det här är C, är mindre än f av x, orangea. Och om vi tittar först den här då. G av x är mindre än h av x, så den blåa också är mindre än den röda, h av x. Så det är två där. G av x är mindre än h av x. Det betyder den här området. Och g av x är mindre än h av x också. Och då är det den här områden så pratar vi om. Så pratar vi om från x är större än 160. Men mindre än, om vi tittar på, det är inte så lätt att se, men det ditåt. Det är fortfarande under det ju. Cirka 220 ser vi. Inte riktigt minuter. Så. Det måste vara från den punkten till den punkten. Då är det under. Under bägge två, det billigaste. Okej, ska vi vad heter det? Ge lite tolkning på den här. I A, den orangea är större än den röda. Och då fick vi x är större än 200. Vad betyder det? Det lönar sig att ha den orangea abonnemanget om man ringer mindre än 200. Annars är det bättre med den H. I B, de är lika. Det är ingen betydelse om du ringer 160 i månaden. Det är ingen betydelse vilken du ville ha. Den blåa eller den vad heter den? F av x, den orangea. Men om man ringer mellan 160 till 220, eller ungefär mindre än 220 i alla fall, då är det bättre att
man tar den blåa g av x istället.